Vi ska starta från USA. Vi kör upp i himlen. Vi landar på månen. Det kör en rymdbil. Vi kommer ut. Everybody dance nu. Här är min satellit som jag brukar skicka någon gång. Kompis, vad ska vi göra nu? Jag vet inte, vi kan dansa. Här är samma bilen som vi körde just. Vi kör bort. Jag glömde att sätta USAs flagga. Vi kör bort. Jag blev kvar på månen, kom ner raket. När de hade landat så såg han en typ som hade en rymdbil. Hej, ska vi köra tillsammans? Ja. Landa på månen! Dish! Landa på månen! Vart blev du, kompis? Jag kommer! Här är igen den där bilen. Ja, det är min kompis. Hej, kompis. Hej, jag hör dig. Vi landar på gräset. Vi kör upp från gräset. Och vi landar till USA. Vi sätter igen flaggan. Vi kör bort rymdraketerna. Hej, kompis. Hej. Hur mår du? Bra. Vi sätter USAs flagga igen. Tack.